nummer 34 också i häftet. Saliga visshet, Jesus är min.
just sjungit en härlig sång här. Och för att vara lite egoistisk så ska jag säga att den sången gäller mig. För den kvällen och den natten Herren mötte mig, så var jag ensam med honom. Och min enda bön var: Jesus, om du finns, så är jag. Du vet, att närma sig Jesus behöver man inte ha en lång teologisk utbildningsutläggning för att ta emot Jesus. Det räcker med en enkel bekännelse. Den är så enkel så den är nästan skamlig, men det är sant. För Herren skäms inte för oss. Och vet du om någonting, du som sitter här i bänkdjupet idag? Du är en ögonsten. Vet du, det står så här i Bibeln. Psalm 17:8. Bevara mig som en ögonsten. När blev du och jag och vi alla tillsammans här en ögonsten? Jodå, den dagen eller den kvällen eller den tiden du tog mot Jesus. Då blev du en hans absoluta ögonsten. Och det kan ingen ta ifrån mig, denna sanning ur sanningens bok. Förvara mig som en ögonsten. Beskydda mig under dina vingars skugga. Finns det något mer fantastiskt än när Herren kommer där och in i slutet? Jag minns det som att jag varit nanosekunden igår, idag, när han gjorde hembesök hos mig. Min mamma, hon hade bett för mig. Jag har varit runt i världen i 20 år och besökt de mest mystiska platser som finns. Och förstår du, hon har bett för mig. Och den kvällen jag tog emot henne, låt det bli som ett vittnesbörd. Så blev jag andedöpt. Hon hade ju aldrig hört mig tala i tungan om honom. Så jag ringde. Vad klockan var, det har jag ingen aning om. Men mitt i natten var det i alla fall. Och jag började höra hon säga hallå efter många signaler. Hallå, hallå. Och så började jag tala och så säger min mor: ja, du pratar konstigt, är du sjuk? Ja, vad ska hon säga? Hon hade ingen aning om att jag hade tagit med Jesus. Då fick jag förklara för henne att jag hade tagit mot Jesus bland annat. Och vet du, jag ska dra det här en bit till. Du som sitter här i bänkdjupet, du vet väl om det att du bär på andliga nådegåvor. Det finns ingen makt som kan ta från dig denna gåva som Herren har med i frälsningens absolut dyrbara ögonblick. Du är bärare av någonting. Du är verkligen en bärare av någonting. Absolut. Och jag vill tacka Gud att jag får vara med. Vi bodde 4 år i Forsmark. Och vi har varit med här. Och det här var fantastiskt. Vi bor i kusten. Som sagt. Herre, nu tackar dig att du får vara samlade dagar. Herre, jag tackar dig att du får vara dina barn och tagit emot dig. Herre. Tack Jesus att du bevarar och beskyddar oss när vi åker hem härifrån också. Herre. Tack för den här tiden vi har fått vara tillsammans och att vi kommer flera dagar också. Herre. Välsigna och främst våra barn och barnbarn, Herre, jag ber om dig. Jesu namn. Amen. Jag skulle säga det, att vill du ha förbön så är du välkommen fram. Nu eller eftermiddag. Han har betalat priset för allt. Han är vår läkare, står det. Han är vår läkare. Det är att vi ska sjunga två sånger som är som vittnesbördssånger faktiskt. Och efter vi har sjungit med två sångerna så ska vi få ett vittnesbörd av Inger Hermansson. Vi är ju så glada för att de kom ifrån Vännäs och Öden upp till oss och var med oss. Och igår hade vi ju ett vittnesbörd av Jon. För Bengt och Jon är vi också glada för att de kom. Och kom våra vänner här. Så jag, det är så rikt utrustade faktiskt. Jag känner oss så tacksam. Men nu ska vi sjunga två sånger. Så nu får sångarna komma fram igen. Två vittnesbördssånger. Thank you.
Och så 152. Jubel och fröjd i min själ. Halleluja. Jesu namn, amen.
Att
väntar han kommer. Och jag känner denna tid, så har vi ett folk som törstar efter Herren, som törstar efter mera än vad det här erbjuder. Och jag känner Gud håller på att dra ihop sitt folk till att verkligen hungriga människor som längtar efter mer av Herren, som är beroende utav honom och som känner att vi är redo när du kommer, Jesus, vår älskade mästare och Herre. Jag känner i mitt hjärta om och om igen att det är hög tid att vi ber om ännu mera hunger. Och det, när Herren varnar för att låt inte tidens omsorger få kväva livet. Hur lätt är det inte att allt vad vi har det så gott och vi har det så bra. Och det kväver ner den här hungern och törsten efter källan. Utan låt Herren rensa upp det här källsprånget, vill han verkligen bara låta det få på nytt få flöda i ditt liv. Och du får känna att den tiden så är du bland dem som väntar Herren på friarna. Halleluja, det är gott. Tänk att det, var, det är ju många år jag har fått vandra med Herren. Och det är så underbart att jag bara känner amen, jag längtar hem. Gud har varit så god. Och jag kan säga av hjärtan att jag jobbar mycket i själavården. I Fredrika själavårdscenter har vi vår plats idag. Och där får vi verkligen betjäna många och många därutöver. Både man ser hur Gud är trofast. Hur han ser till varje individ, till varje människa som brottas. Och Gud, han vill att både ande, själ och kropp ska få vara hel, så att vi kan vara redo att möta honom. Och där hemma ska vi ha det bra, vänner. Där har vi en bokning för oss vara. Jag brukar säga vilken fröjd det ska bli att komma hem, att få möta alla som vi har mött här på jorden, som vi har vunnit för Herren, som vi har pratat med. Och många överraskningar ska vi få. Ja, jag känner det är så gott att få vara här och känna denna gemenskap. Det är så starkt, vänner. Och jag bara säger Gud välsigne att bara fortsätta. Fortsätt för att tjäna och gå i Herrens kraft. Halleluja. Ja, jag tackar dig älskade Jesus. Tack för att du är en god fader. Och jag bara tackar dig Herre. Tack för att du Herre är här mitt ibland oss fader. Och jag bara tackar dig att du vet att vi hungrar och törstar efter mer av dig, Herre. Tack att du bara vill mätta behoven här i kväll, Fader. Tack att du bara rensar oss, Herre, så att vi kan vara kär, Herre, till heder Jesus, Herre, som du, Fader, kan använda. Ja, jag tackar dig, Herre, att du är här mitt ibland oss och du ska utföra ditt verk i oss var och en, Herre. Tack att du bara, Herre, låter Hans pappa vara, Herre, vara i, Herre, under ditt, Herre, paraply här ikväll, Herre, och tack att ditt flöde från himlen, Herre, man ska få vara, Herre, över oss var och en, Herre. Och jag bara tackar dig för den rudig skara som du, Herre, håller på att, Herre, ställa i ordning, Herre. Och jag bara tackar dig, Fader, för att du är vår Gud, och du, Herre, du sitter på tronen idag, Herre, och du benämnar sakta våra, och vi bekänner oss till dig, Herre, och vi tackar dig för att du får leva i Jesu namn. Amen.
Sätt vatt i öronen, sa jag också. Men man skulle gärna se
sitta vid högtalartratten också, så de hade sin plats där. Och då hördes det ännu värre. Ja, det är sådär. Tack Jesus. Ja, det är underbart ännu, den här härliga atmosfären. Det är atmosfären. Ja. Och det var Petrus som myntade det här ordet, att väckelse är atmosfär. Det här är väckelseatmosfär, och jag satt och fantiserade här. Tänk om vi hade 18-19 åringar här, fyllda i lokalen, och så skulle vi stå här och sjunga så här. Så när vi sjöng så härligt här nu. Alltså de skulle stupa direkt. Direkt och bli fästa. Alltså så är det i ungdomsvärlden, har jag kommit underfund. Så det här är en dynamitladdning. Och jag tycker det är så härligt att ni är ute också. Inte bara så här. Det här behöver vi också. Men just det här att ni går ut. Marknaden här och där vi var förra gången, det här öppna huset där. Och når med det. För de här gamla takterna, det är inte bara gammeldans, utan det är ord i de här takterna. Det här är himmels budskap. De här stackarna som står och sliter på dansestraderna, de har ju bara vanliga, vissa vackra ord, men det ger inte själen röst. Men vi har det. Halleluja! Och det är det som countrymusiken också har slagit igenom. Det här är ju inte det, men jag tänker på den. Den har ju slagit igenom så kolossalt, för det är folkliga sånger. Det är folkliga sånger. Och vi har väl folkliga sånger, verkligen. Och därför har det ju kommit mycket sånt i vår liv. Ja, vi ska använda. William Booth, han sa, varför ska djävulen ha de bästa melodierna? Det vi ska ta efter det. Och amen, ni ska ta tillbaks, det är sant. Jag ska läsa några, jag skrev upp här i onsdags kväll, så att jag tittar lite i Emanuel Minos bok. Och det var ett par saker här som jag tyckte var så väldigt träffande. Han talar om avfallets plats, eller avfallets tid, om yttersta tiden. Han indelar avfallet i tre grupper. Först ska jag tala om bristfällig förkunnelse om Jesu återkomst. Det profetiska ordet ringaktas. Det är ju det som är så farligt. Och så säger han nummer två. Bristfällig bibeltrohet. Tolka skriften på grundval av sina egna åsikter. Det är det som teologin håller på med, tyvärr, i vissa fall. Många fall, de flesta fall faktiskt. Att man säger, ja, det står så här, men man kan också säga så här. Och så säger den så här, och så säger den så här, då vet man ingenting. Det är bättre att tro en gång. Jesus, han sa, jag prisar dig, Fader, att du har förlåt detta, för det visa och kloka professorer och teologidoktorer. Det sa han inte, men det menar han. Han öste inte mycket krut på den tidens teologier. De skriftlärde. De var den tidens teologer. Och det var de som korsfäste Jesus. Det var de som fick med sig en pöbelhop som drog iväg upp mot Golgata. Och den enda gång jag var i Israel, så tänkte jag på att denna historiska gata som heter Via del Rosa, det låter så vackert, men det är ju en liten gränt, tyckte jag. Uppe genom gamla stånden. Varför gick de där? Jo, för de var rädda för folkmassorna som fanns där nere vid tempelområdet. Och de hade gått där, då hade de fått alla judarna emot sig. Men nu fick de ihop en grupp som skrek bara för de fick betalt. Och så ropade de korsfäst, korsfäst. Så fick de upp honom på korset. Det var den tidens teologer. Det var det. Översteprästerna, fariseerna, det skriftlärde. Det var de som kunde skrifterna. Och de kunde ha tagit emot Jesus, men de ville det inte. Och när man kom och frågade, vad ska judarnas konung födas? Ja, då måste Herodes den väldige kalla på de här skriftlärde teologerna. Vad står det nu? Vad ska han födas? Ja, jo, men det står i Betlehem. Så långt visste de, men de ville inte ta hand om honom, ta emot honom som föddes i honom.
De kallade honom för Nazaret, fast han inte var från Nazaret. Han föddes i Betlehem, som judarnas konung skulle föda. Ja. Vi ser där hur det här har funnits i hela historien. Och det finns idag. Och jag menar inte döma alla teologer långt därifrån. Det finns många fina. Men det finns också en sådan teologi som bortförklarar det enkla sanningen. Som vi har sysslat med här i mötena. Och det ska vi fortsätta med. Tack och lov. Vi ger oss inte. Ja. Det här är också en sak som han citerar, den här gamla, ni vet alla, 90-åriga damen som gav min och sen som profetia, ja, som gav de yttersta tiderna. Och då fäste jag mig för några rader här. Folk, det här är som hon såg då skulle ske i de yttersta dagarna. Och det här är precis vad som sker nu. Folk vill inte gärna höra om synd och nåd. Lag och evangelium, bot och bättring. Ett nytt slags förkunnelse övertar talarstolarna. Det handlar om att söka lycka, framgång och materiellt välstånd. Ett slags lyckoförkunnelse breder ut sig. Kyrkorna börjar stå tomma. Samma sak med bönhus och väckelselokaler. Det troende vill inte följa Jesus på den smala vägen. Tänk att detta såg hon för många år sedan. Och vi vet allesammans det där. Fantastiska den där gamla kvinnan som fick en sån visdom från Gud. Kära Gud. Ja, det landade i detta fantastiska. Då Jesus ska landa på stan på Oljeberget. Och då står det, vet ni, i Uppenbarelsebokens första kapitel. Jag ska inte stanna så länge för. Jag ska bara nämna om den sjunde versen som vi så väl känner till. Att det står så här. Se, han kommer med molnen. Och varje öga ska se honom. Det tror jag ska ske genom televisionen. Även det som genomborrat honom, judafolket. Och jordens alla stammar, vad ska de göra? Ska de säga halleluja, nu kommer han? Nej, det står alla ska jämra sig för hans skull. Jag använder en speciell översättning. Men alla folk ska jämra sig. Varför gör de det? Jo, det som är här då, det har tillbett djävulen, kan man säga, tagit antikristmärket. Och det går förlorat. Många, de flesta. Mm. Och därför, mina vänner, så är det fel egentligen översatt. Det som står i Apostlagärningarna 2. Vi kan läsa det också. Apostlagärningarna 2. Det är Joels profetia. Som Petrus citerar på pingstdagen. Och då säger han bland annat så här. Vi kan ta den sista versen. Så, vers 20. Solen ska vändas i mörker och månen i blod. Innan Herrens dag kommer den stora och strålande, står det i min översättning, men härliga står det väl i de flesta. Men det intressanta är faktiskt att jag fäste mig för det där. Att Joels profetian som citeras här. När man läser den direkt i Joels bok, andra kapitlet. Då står det den stora och fruktansvärda. Och då har jag grubblat på varför står det härliga när Petrus citerade. Men då hittade jag, nu ska man väl inte tro på allt vad teologerna säger, då talar jag emot mig själv. Men jag brukar läsa i studiebibeln, ni vet de här fem röda tjocka banden, är fantastiska. Och där kan man ju också se, fast när man är olärd, så kan man se grekiska och grundtexten, vad det ska vara egentligen. Och då hade det stått, och står det där i studiebibeln, en intressant sak. Att om det här härliga, ordet härliga, kommer från Septuagintans översättning, det är 70 skriftlärde,
som översatte Nya testamentet omkring år 200. Från hebreiska till grekiska. Det ursprungliga ordet är fruktansvärt. Så alltså detta har följt med bibelöversättningarna faktiskt. Sen får vi väl tro vad vi vill, men jag tror på det här faktiskt. Att det kan inte innebära den stora och härliga. Utan det är ett dag då människor ska jämra sig. Varför då? Jo, de ser ju att de har fel. Det här var ju Messias. Det är ju han. Halleluja. Så det är bra att vi nu känner igen honom. Vi älskar Jesus. Halleluja. Och vi ska vara med den dagen då han kommer och upprättar sitt rike. Nu ska vi läsa om det. Vi har läst i Uppenbarelseboken 19 hittills. Och vi slutade med fåglar åt sig mätta efter detta fruktansvärda slag vid Harmageddon och inför Jerusalem. Och vi läser nu från 20 kapitlet och till och med den sjätte, första till och med sjätte versen. 20 kapitlet från första versen och till och med den sjätte. Och jag såg en ängel komma ner från himlen med en nyckel till avgrunden och en stor kedja i hand. Och han grep draken, den gamle ormen, som är djävulen och Satan, och band honom för 1000 år. Sedan kastade ängeln honom i avgrunden och stängde och förseglade den över honom. För att han inte mer skulle förleda folken förrän de 1000 åren nått sitt slut. Därefter ska han släppas lös för en kort tid. Och jag såg troner, och de som satt på dem fick rätt att döma. Och jag såg själarna av dem som hade blivit halshuggna, där vid martyrerna under vedermödan, för Jesu vittnesbörd och Guds ord, och som inte hade tillbett vilddjuret och dess bild, eller tagit emot märket på sin panna eller sin hand. De levde och regerade med Kristus i 1000 år. De fick ta del i den första uppståndelsen. Men de andra döda levde inte förrän de 1000 åren hade gått. Detta är den första uppståndelsen. Salig och helig är den som var del i den första uppståndelsen. Över dem har den andra döden ingen makt. Utan det ska vara Guds och Kristi präster och regera med honom i 1000 år. Ja, jag var hos broder pastor nu hemgång med Abner Dahl i Malmö som ung och hade ungdomsdagar under flera påskhelger. Vet jag, han berättade för mig om en gammal syster, alla var ju gamla mer eller mindre. Men det var en syster i alla fall där som hade för vana och ville bestämma i församlingsmöten och så. Och så ville hon och så här skulle det vara. Och hon hade ett älsklingsord och det var att då ska vi regera, sa hon, med honom i 1000 år. Det tyckte hon var någonting att se fram emot och få regera. Så det där ordet tyckte hon om. Men det blir nog inte på det sättet, utan det blir att vi får vara med i hans härliga gemenskap. Då har vi förhärligade kroppar, odödliga kroppar. Vi har förhärligade kroppar. Och jag inbillar mig att vi är i de bästa åren, 30-årsåldern, förhärligade. Ingenting av den här jordens elände har fördärvat våra kroppar. Så vi ser både si och så ut och vi går igenom både det ena och det andra. Nej, då är vi förhärliga. Och tänk att vi har inte... Vi behöver inga bilar, vi behöver inga flygmaskiner, vi kan bara fara iväg någonstans. Precis som Jesus, vi ska få den kroppen Jesus hade. Det står att i 40 dagar visade han sig för det. Han gick inte med dem, utan han bara försvann och så var han där igen. Det är den förhärligade kroppen. Så det blir en väldigt mild regering, en underbar tillvaro. Fantastiskt.
Men judafolket, det ska få bli i församlingens ställe. Det är min fasta förutsats. Det står att från Sion ska lag utgå. Och vi ska läsa en härlig profetia om det ifrån Jesaja 2, ja. Jesaja 2. Jesaja 2 ifrån den andra versen. Här talas vi om vilken ställning gudafolket ska ha under tusenårsriket. Det talas både om och om tusenårsriket. Det ska ske i den yttersta tiden att berget med Herrens hus, alltså tempelberget, ska stå fast grundat och vara högst bland bergen, upphöjt över höjderna. Det ska ju bli en väldig jordbävning när Jesus stiger ner på Oljeberget. Berget ska spricka med natur, och geologen har redan upptäckt en rämna som gör att kommer det en riktig granat eller någonting så delar sig berget. Och det ska ske när Jesus kommer tillbaka och judafolket ska få räddas genom den här dagen. Det är en historia för sig. Alla hedna folk ska strömma dit. Många folk ska gå i väg och säga: kom, låt oss gå upp till Herrens berg, till Jakobs Guds hus. Han ska lära oss sina vägar, så att vi kan vandra på hans stigar. För undervisning ska gå ut från Sion. Budskapet om frälsning ska gå ut från Sion. Och Herrens ord från Jerusalem. Guds ord, evangeliet. Han ska döma mellan hedna folk och skipa rätt för många folk. Då ska de smida sina svärd till blodbilar och sina spjut till vingårdsknivar. Folk ska inte lyfta svärd mot folk och inte mer öva för krig. Kom, ni av Jakobs släkt, låt oss vandra i Herrens ljus. Det här är alltså en underbar profetia om att alla är inte frälsta i tusenårsrik. Men man ska hylla Jesus och man kommer att älska honom. Men alla är inte pånyttfödda för det. Utan man kommer att uppleva en tid av välmåga och detta som vi läser om. Ett tusenårsrikets välsignelser, då ondskan inte längre ska ha fäste, utan man ska bli fullständigt bortskämd av djurlighet. Ondskan och djuren är borta, alla är snälla, alla är fina, det finns inte hat eller så. Men så ska vi tänka att det är 1000 år, om det nu är mänskligt sett eller inte, så innebär det en oerhört lång tid. Och är det efter Guds mått också är det ännu längre. Men om vi tänker oss våra 1000 år, så blir det generation efter generation efter generation. Och de människorna som lever på jorden när Jesus stiger ner på Oljeberget och som inte förgås i straff, det är människorna som kommer att vara med i tusenårsriket. Det kommer naturligtvis att tillbedja Jesus, men det sprider inte det hela jorden. Och det är därför judafolket ska inta församlingens plats och sprida evangelium över hela jorden. Det är åtminstone min fasta övertygelse, och det läste jag om mycket i Lewi Petrus böcker från tidigare år. Hur det är judafolket som ska överta församlingens tjänst. För församlingens tid är slut då. Då är vi med Jesus och regerar, som det heter. Och så kommer folket, judafolket, att upprättas och bli Guds folk, synligt för hela världen. Och ringa. Så lag ska utgå från Sion. Det ska gå ut ifrån Jerusalem och ut ifrån judafolket. Och man ska ta i deras mantlar och säga: lär oss Herrens vägar. Lär oss evangelium. Lär oss. Men så står det en mycket märklig sak. Att djävulen
kommer lös efter tusen år i slutet av tusen år. Vi läste här att därefter, alltså, folket ska vara där i tusen år. Och man förseglade platsen där man fängslat djävulen. Där är han ska för att han inte mer ska förleda folken förrän det tusen åren nått i slut. Mm. Därefter ska han släppas lös för en kort tid. Och då kan man ju faktiskt ha orsak att tänka, varför gör Gud så? När han nu äntligen har fått tag i djävulen och han har fängslat honom, varför släpper han lös honom igen? Och där har vi, då tror jag vi har svaret i detta, att alla är inte frälsta i tusenårsriket. Det talas om Gog och Magog, att han ska gå och locka dem. Och nu tror inte jag det är samma mening som i Hesekiel 47, för där tror jag det gäller det sista kriget mot Jerusalem. Men här är det som ett tecken på, nu rustar de igen, de här herrarna. Och vi läste här att vi kan läsa om det från sjunde versen, det har vi inte läst än. Men när det tusen åren har nått sitt slut, ska Satan släppas ut ur sitt fängelse. Och det kan man ju verkligen undra. Och han ska gå ut för att förleda folken vid jordens fyra hörn. Gog och Magog dyker upp här igen. Och samla dem till striden. Deras antal är som havets sand. Så här är inte en liten klick, utan det är en jättearmé. Det är alla världens onda människor, kan man säga, som finns och letar upp, hittar djävulen. I slutet på tusenårsriket. Det drog upp över hela jordens vidd och omringade det heligas läger och den älskade staden, Jerusalem alltså. Men eld kom ner från himlen och förtärde dem. Och djävulen som hade förlett dem kastades i sjön av eld och svavel. Där också vilddjuret och den falske profeten är. Och det ska plågas dag och natt i evigheternas evigheter. Så här släpps djävulen för att han och hans efterföljare ska för evigt försvinna. Så det är hemligheten, har det blivit för mig i alla fall. Det är varför djävulen släpps loss i slutet av tusenårsriket. Det är för det ska bli en tillfälle att utrota ondskan på jorden. Det ska, och nu förkunnar en del som jag har nämnt tidigare, att vi ser fram emot att vi ska gå in i tusenårsriket. Jag ser fram emot att vi ska gå in i himlen. Det är det fullkomliga. Och där ska vi fira lammets bröllop. Och det sägs, så det heter, vi vet att judarna hade då 7 dagars bröllopshögtid, så att säga. Och då menar man att lammets bröllop ska vara 7 dagar, en vecka under vedermödans tid här på jorden, och det är möjligt. Och sen ska vi återvända med Jesus till oljeberget, som vi talade om förra timmen. Och så ser vi i nästa avdelning en stor vit tron. Nu är framme vid den yttersta domen. Och det är här slutet kommer. Det finns en del som menar, vad ja, ska jag säga, Idra Radio gjorde ett väldigt misstag när de sände ut en inladning i en tidning för en tid sedan. Där det stod, Jesus kan inte komma än förrän alla hört evangeliet. Och det är klart, om man läser på sitt sätt Matteus 24, där det står att all evangelium ska gå ut till alla folk. Sedan ska slutet komma.
Men slutet har inte kommit vid uppryckandet. Nej. Utan det är om vi ska gå fram till yttersta domen, då kommer slutet. Utan under hela kronorsriket, och under vedermödan, när bruden är uppe, så ska martyrets tid komma, som Kåge Larsson säger. Då ska martyrets tid komma för det som orkar det. Men slutet är inte när församlingen lyfts upp. Utan det blir här vid den stora vita tronen. Och vi ska läsa om det också i slutet av 20 kapitlet från 11 versen. Och jag såg en stor vit tron och honom som satt på den. För hans ansikte flydde jord och himmel. Och det fanns ingen plats för dem. Och jag såg det döda, stora och små, stå inför tronen. Och böcker öppnades. Och ännu en bok öppnades, livets bok. Och de döda dömdes efter sina gärningar, efter det som stod skrivet i böckerna. Och havet gav igen de döda som fanns i det. Och döden och helvetet gav igen de döda som fanns i dem. Och var och en dömdes efter sina gärningar. Och döden och helvetet kastades i en sjön, det förgicks. Detta, det vill säga eldsjön, är den andra döden som vi är räddade ifrån. Och om någon inte fanns skriven i livets bok, kastades han i eldsjön. Men säger man kanske så här, att har inte alla dessa som fanns i livets bok räddas, ryckts undan, så är det fel. För då har vi det att under tusenårsriket måste människor bli skrivna i livets bok för att bli räddade för evigt. Så det är många här, därför måste livets bok också öppnas. Så att det blir klart vem är värdig att vara med i den nya himlen och den nya jorden. När det gäller det här med det dödas uppståndelse, så vill det ju till tro för många i forna dagar och kunna tro på det faktiskt. För att det är nästan otänkbart att människor som har levt under tusentals år och legat i graven och försvunnit och muntrat bort och det finns ett korn nästan kvar, att de ska kunna stå upp igen och stå till svars för sina gärningar. Men då läste jag en väldigt intressant sak i vårat husorgan hemma, Uppsala Nya Tidning, ganska stor tidning och väldigt välinformerad. Och då skriver de så här en dag för en tid sedan, så fick jag se det här. DNA-koden, generalkeologi, heter det. För första gången har DNA från människor som levde redan för 400 000 år sedan, kunnat analyseras. Resultatet av analysen överraskar forskarna. Vi visar för första gången att det är möjligt att studera DNA från flera hundra årtusen år gamla människoförfäder. Det är oerhört spännande, säger forskarna. Alltså det här är icke-kristna forskare som har kommit fram till detta fenomenala. Att man ska kunna plocka fram den personens personlighet som levde för 10-15 000 år sedan. Och då skriver en mycket fin broder, han är uppe i 90-årsåldern, han skriver många böcker om uppenbarelseboken bland annat. Nils Ibstedt, han bor i Hässleholm, Skåne. Bibeln där, att alla människor en dag ska uppstå från de döda och redogöra för sitt jordelivs gärning. Det låter ju omöjligt. Eftersom Herren har DNA-koden till varje människa, kan han helt återställa och uppväcka även den som varit döda länge
och vars kroppar har blivit förbundna och förintade. Det är ju fantastiska saker som vetenskapen hjälpt oss med. De som menar att de inte tror på skapelseberättelsen. Men vi vet, halleluja, hur allting blev till. Genom tron förstår vi det. Det är ganska märkligt att vi gör det. Att vi håller fast i det. Ja, det är en fantastisk tro vi har. Och den har vi fått. Vi har studerat. Vi har fått denna tro. Det kom en teolog till mig efter ett möte hemma i församlingen när jag hade presenterat den här boken Uppryckande. Och han sa ja, sa han. Han är ganska ung, 30-årsman och ting. Jag har studerat, han räknar upp olika universitet och skolor. Han har gått igenom det här i punkt och pricka om uppståndelse. Och det här, jag kan inte förstå det här med Uppryckandet, sa han. Jag kan inte riktigt fatta det, sa han. Nej, sa jag. Men fattar du skapelseberättelsen, sa jag. Fattar du det? Tror du på det? Ja, sa han. Det gör jag. Ja. Så du tror, du förstår då hur Gud gjorde när han satte ihop en klump lera och så skapade han alltihop med det. Det förstår du, så. Nej, då såg han lite tom ut. Det är inte lätt att förstå. Men vi tror. Ja. Alltså här är frågan om att vi tror på vad som står i oss. Vi tror. Här i svenskan har vi ett ord utav tro som tvivlar. Jag tror det är klockan 18. Jag tror det är klockan 9. Så vet vi varken hur tvivlar. Och en del säger att jag tror det menas så här i Bibeln. Nej, vi vet, halleluja. Genom tron förstår vi att det här är. Och vi läser dessa härliga verser från första Thessalonikerbrevet 4. Att eftersom vi tror att Jesus har uppstått från döden. Det låter för ynkligt egentligen. Eftersom vi gissar att Jesus uppstått från döden. Det gör vi ju inte, vi vet det. Och engelskan heter believe. Jag vet. Eftersom vi vet att Jesus har uppstått från döden. Så vet vi att vi ska uppstå från döden. Och om hans ande som bodde i Jesus och uppväckte honom från de döda bor i er, står det, då ska också han uppväcka er. Halleluja. Så det här livet är bara en liten passage. Sen ska vi vara med och regera. Då får vi vara med i tusenårsriket och så får vi vara med när det blir nya himlar och en ny jord. Vi ska läsa det också i avslutningen här. Från Uppenbarelseboken 21. Och jag såg, efter den yttersta domen alltså, och jag såg en ny himmel och en ny jord. Den första himlen och den första jorden var borta och havet fanns inte mer. Och jag såg den heliga stad, den nya Jerusalem, komma ner från himlen från Gud, redo som en brud som är smyckad för sin man. Och jag hörde en stark röst från tronen: se, nu står Guds boning bland människorna. Han ska bo hos dem, och det ska vara hans folk. Och Gud själv ska vara hos dem, och han ska torka alla tårar från deras ögon. Döden ska inte finnas mer, och ingen sorg, ingen gråt, ingen plåga. För det som förr var är borta. Och han som satt på tronen sade: se, jag gör allting. Halleluja. Det här är vår tro. Det här är vår tro. Och när jag tänker på Jerusalem, det himmelska Jerusalem, så är det oerhört stort. Jag har ritat in i kartboken hemma hur stort det ska vara. Och hur det ska ligga ungefär. Jag tog det efter en amerikanare som har skrivit om det här i en bok. Och han hade en ritning på det här. Och när man tittar där så räcker det sig cirka, så det här är bara cirka, över en stor del av Medelhavet, upp till Turkiet och så bort till Eufrat och så ner till havet i en fyrkant. Det är kubformat. Vilket jätteområde. Och mitt i ungefär ligger Jerusalem.
Den ska ingen ta ifrån oss. Halleluja. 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 Vi hyllar den här flaggan, vänner. Vi tror på Jesus. Frälsningen kommer från judarna, sa Jesus. Han var jude. Och i dig, sa Gud till Abraham, ska alla folk bli välsignade. Så den välsignelsen har vi ännu inte fått uppleva. Men vi ska få uppleva den. När han återställer allting. Nya himlar och en ny jord. Där rättfärdighet. Och när det gäller det himmelska Jerusalem, tycker jag det är så vackert i det längre fram i kapitel 21. När ängeln som guidar liksom Johannes runt i himlen. Då säger han så här. Kom, säger han. I vers 9. Kom, jag ska visa dig bruden. Bruden. Som har blivit brud i lammets bröllop. Jag ska visa dig bruden, lammets hustru. Nu är hon inte längre trolovad, utan nu är hon brud. Och han förde mig i anden upp på ett stort och högt berg. Och visade mig den heliga staden, Jerusalem, som kom ner från himlen från Gud. Den hade Guds härlighet, dess strålglans var som den dyrbaraste edelsten. Som kristallklar jaspis. Och jag minns när jag som nyfrälstämningen började plöja i Bibeln. Sög i mig vad som stod där. Och jag beundrade detta som står om den nya Jerusalem. Det är fantastiska beskrivningar. Du kan läsa det sen. Så hajar jag till när jag kom till sista versen. Det 21 kapitlet. Aldrig ska något orent komma in i den. Och inte heller den som ägnar sig åt skändligheten. Utan bara det som är skrivna i livets bok. Som tillhör landet. Det är vårt slutmål än. Halleluja. Och det är det Petrus skriver om. Aposteln Petrus i andra Petrusbrevet. Där han säger... Det välkända orden vi har i andra Petrusbrevet, det är andra Petrusbrevets tredje kapitel, underbara ord. Från tredje kapitlets elfte vers kan vi läsa. När nu allt detta går mot sin upplösning. Det var för nästan 2000 år han skrev det här. Hur helig och gudfruktigt bör ni då inte leva. Medan ni ser fram emot Guds dag. Och påskyndar dess ankomst. Den dag som får himlar att upplösas i eld. Och himlakroppar att smälta av hetta. Men efter hans löfte ser vi fram emot nya himlar. Och en ny jord. Den rättfärdighet. Halleluja. Så vi hinner kanske inte kapp i miljöförstöringen som vi tänkte oss. Utan den här jorden är stavrad på ben. Så det är inte mycket att bygga sina grundvalar. Utan låt oss bygga på klippan. Halleluja. Jesus Kristus. Han är klippan. Det ska vi hålla fast i. Vi ska inte låta oss inbilda oss något annat. Utan det är han som är klippan. Han är klippan. Halleluja. Halleluja. Låt oss vara i bön. Kära Jesus. Halleluja. Tack för att vi får ära dig Jesus. Vi tackar dig för din stora nåd emot oss. Halleluja. Halleluja. Herre, jag ber dig att du ska välsigna mina kära vänner här. Underbart i den gärning de har att gå ut med evangeliet, Herre. Herre, vi tackar dig för att vi ännu får nå ut med evangeliet i vårt land, stora grannländer, utan att se sargade och tillfångatagna. Åh, Herre, hjälp oss, förbarma dig. Så vi är som vara på denna nåda tid, Herre. Och vi vet att den dag ska den tas ut, Herre. Vi vet inte när och var och när och klockslag. Men
Vi vet att en dag är vårt uppdrag slut. Och Herre, vi ber dig, låt oss använda det fullt du har gett oss. Det andliga gåvor som du har delat ut här från olika länder. Olika gåvor som kanske inte brukas. Och kanske inte används. Som inte gör att man står upp och säger så säger Herren. Utan man använder inte sitt pund. En dag ska vi stå till svar. Vi tackar dig för din nåd att vi får vila på grunden. Men du vet, vi vill göra så mycket för dig, Jesus. Hjälp oss, hjälp oss, hjälp oss, hjälp oss, hjälp oss, hjälp oss. I denna onda värld, i denna främmande värld, som inte alls känner oss hemma. Utan vi känner oss som främlingar. Vi är främlingar. Vi har kommit långt bort i främmande land som inte är vårt land. Hjälp oss att vara modiga. Hjälp oss att vara djärva. Hjälp oss att vara frimodiga. Att vara starka. Att våga. Att orka. Att satsa livet om det krävs. Vi vet att det kan krävas. Herre, hjälp oss. Halleluja. Som du hjälpte Petrus, vi talade om igår kväll. Han som fick kallelsen, som var stark, men som skulle avslutas med martyrskap. Herre, hjälp oss i den kallelse du har gett oss. Hjälp oss. Hjälp oss. Tack Jesus. Halleluja. Vi är kvar i den här bönen nu tillsammans. Vi ber så tillsammans. Halleluja. Låt oss ha en bön atmosfär. Och låt oss avskilja oss för Jesus. Där vi sitter. Och är det så du vill ha förbön, så kommer jag gärna ner till dig. Är du sjuk så ska vi smörja med olja. Och bedja för din sjukdom att den går bort. Så när vi är bön här så kommer jag ner till dig och ber. Ge den här tecken med en hand så jag ser var du sitter. Du välsignar dig där nere. Är det någon mer som känner behov av förbön här särskilt ikväll? Kommer jag ner till dig och beder för dig. Medan vi är ditt bön. Du välsignar dig ikväll. Du är väl så åt och vet. Du ska inte bli tyst och stilla bara så många känner. Nu ska vi säga halleluja. Tack dig åt. Tack Jesus. Tacka Jesus för att du frälst. Tacka Jesus för att du räddat undan helvete. Och är på väg till himlen. Det är bra. Underbart. Gör inte ting om man vill med. Och allt vad du behöver. Kär Jesus. Halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja.
Jesus, där borta nu ska jag fräcka mig. Vi hjälper också henne med dam. Vi vet den här rördan som ligger över på oss här. Här vi ber dig, vi hjälper dig. Vi hjälper dig, vi hjälper dig. Ja! Åh, hjälp oss här, hjälp oss. Hjälp oss med vittnesbörd. Kunna, med kraft, vägledning. Åh, kina människor. Jesus, jag finns för dig. Och du hotar henne som är. Och du har en hel del. Halleluja. Låt halleluja. Gå på fritt med Herren om du känner att du vill göra det. Då blir du välsignad. Halleluja, halleluja. Halleluja, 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 halleluja. Fröjd i Herren är vår starkhet. Jag kommer ifrån det där. Det har blivit så mycket lovsång. Den kan vara bra, men det kan gå ytterligare. Den får inte ta bort halleluja. Tack och lov! Den får inte vara tyst i våra möten. Men jag tror att det är stadgat och bra att sitta stabil och tyst. Men det kan jag trösta dig med att det är svaghet. Det är svaghet. Det är svaghet. Det står att fröjd i Herren är vår styrka. Går inte att om den som sitter alldeles knäpptyst och mediterar, den är stark. Det är fel att sitta tyst. Det kan vara väldigt nyttigt ibland att säga halleluja. Säg halleluja. Halleluja. Det är av Jesus. Halleluja. Vi jublar änglarna, halleluja, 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 halleluja. Tänk åtminstone när jag lärde mig när jag åkte ut som evangelist att man skulle säga halleluja, tack och lov. Till och med bland missionerna sa vi det. Där blev det andelös. Halleluja, halleluja. Åh Jesus, jag tackar dig. Tack och du välsignar. Gruppen här, kära Jesus, underbart sett! Åh, Jesus, vi prisar dig. Dina makten, dina ära, dina ära, halleluja! Halleluja! Oh,
Thank you.
mina. Jesus, med dig vill jag leva här. Jag vill följa dig steg för steg. Det är väl där knuten är kanske. Att vi måste gå steg för steg. Ibland vill vi gärna se ett långt stycke fram. Och tänka att då skulle det nog gå bra. Bara Gud visar mig vägen. Men han har aldrig lovat det. Han har sagt att han ska vara med oss varje dag. Steg för steg. Och den här sången är ju både en, vad ska jag säga, en överlåtelsebön. När man säger det, att jag vill leva och jag vet att skatten är väldigt erkänd. Vi är så bräckliga vi människor. Det behövs inte mycket som blir vi kantstött. Jag tror jag har upplevt lite till mans. Men tänk att skatten är densamma. Och så är det en sån segerfanfar i slutet av sången. Halleluja för segern du har vunnit. Tack för kraften du ger för varje dag. Tack att bojor och band har försvunnit. Tack för blodet som rann på Golgata. Nu sjöng den igår och jag tyckte den är så stark. David
Jesus. Thank you.
Yeah.
Ja, det är här, men det här är med oss nu. Det är inte någon rus, utan det är ju halleluja. Amen. Amen. Halleluja. Och allt folket sa, amen. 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 Halleluja. Tack för lov. Tack för lov. Jag har tid att vara kvar och fika lite med oss också. Det finns varmkorv ute i Berlins lokal. Men allra mest viktigt är gemenskapen, så ta tillfället att prata med varandra och kanske be för varandra och uppmuntra varandra. Det är viktigt. Det är jättebra att göra det. Tack ska ni ha och Gud välsigna oss allesammans. Vi har lite hemmets vän som vi tänkte skulle gå åt ikväll. Det är bara en liten packe där, så ta gärna en 3-4 stycken var och lämna till grannar. Det är ett väldigt bra rubrik på första sidan. Ta Gud på allvar. Så det är lämpligt att dela ut till grannar och vänner. Det är en gammal känd kristen tidning, hemmets vän, som har funnits i många år. Florentinus Hälsson hette han som startade den i början på 1900-talet. Jag hade glädjen att vara hembjuden till honom som ung och han predikade mycket om att Jesus kommer snart och uppryckade. Det var hans. Den här raden med böcker skrev han om det. Och han vill skapa den här tidningen här hans vän. Nu är det hans son som fortsätter det. Och där skriver både Ingmar Hellnö, Peder Skoglund och flera fina bröder skriver där. Och så får jag ha mina möten annonserade där och vilka så är ni då på internet. Så ta gärna den där tidningen och skriva. Sen har jag lite böcker på dem. Det är några som vill köpa uppryckare för att ge till andra i så fall. Ni har nog dem själva. Men jag har bara 3 stycken kvar faktiskt utav den andra boken. Så det blir uppryckande som gäller.